Han som såg till att vi är där vi är nu, tror jag. Eller att vi spelar. Nej, men det är så här, vi började för 30 år sedan. Och det beror på en man. Och vi har lyckats få hit honom ikväll. Vem kan det vara? Han får betala för sig själv. Han är kungen. Vi kör. Herr Christer Sandelin.